Koalan, ett pungdjur från de australiensiska skogarna. Och sengångaren, som härstammar från Sydamerika. Vem ska krönas till kungen av hänga och göra ingenting däggdjuren? Äter inte sengångare bajs? Usch! Ja, det påverkar ju definitivt rankningen. Att äta bajs är bättre än det här. Låt honom bara göra sin grej. Vad skönt att jag inte behöver stå ut med det här imorgon. Just det, vi har stängt för att få bort måsarna från ventilationen. Några planer? Nej. Skulle du vilja svänga förbi mig? Jag vet att det typ var ett tag sen, men vi skulle kunna käka lite och kolla på filmer. Nej, det låter tråkigt. Jag ska kolla om Buck vill hitta på något. Ja, jag hoppas ni kommer ha kul. Ja, det kommer vi. Du, Steven, du stirrar lite. Nej, inte alls. Du, Lars, varför ville du inte umgås med Sadie? Vi ses på jobbet. Varför vill jag hänga med henne när jag är ledig? Men ska inte ni gifta er och skaffa barn och döpa ett av dem efter deras farbror Steven? Låt mig tänka. Nej. Jag och Sadie ska inte gifta oss. Vi dejtar inte ens. Om hon tror att vi gör det så är det hennes problem. Du ljuger! Jag vet hur du känner för Sadie. Du vet inte vad du snackar om. Så sluta! Gå och stör någon annan, lillknäppis. Varför erkänner du inte att du älskar henne? We are the crystal gems. We'll always save the day.